Yo, yo, det är Fetchy, ska jag inte bitchen och bäsa hela helgen? Tycker du att tonåringarna använder alldeles för dåligt språk? Slangord som till exempel bäsa, gus, gitta och keff. Också alla låneord som används hela tiden, till exempel wannabe. Vad finns det med? What the fuck, for the win och BRB. Jag har intervjuat några tonåringar. Låt oss se vad de har att säga. Okej då. Ja, så vänner, vad tycker du om låneord och slangord? Ja, jag tycker att låneordet tycker jag gör språket lite mer kreativt och lite färgglatt. Så att liksom, det låter mer kul än liksom bara vanlig gammal svenska. Och sen, alltså slang, det tycker jag, det bryr mig inte så mycket om, men alltså, så länge man hör vad folk säger så tycker jag att det spelar någon roll att prata slang eller vanligt. Just det, så hon gillar färgglada blattar. Ja, så är det. Vad tycker du om låneord och slangord? Jag tycker att låneord förstör det rena svenska språket. Men jag tycker också att det är roligt med slang och jag använder det. Slangar. Nåmälen, vad tycker du om låneord och slangord nu då? Jag tycker det är hemskt att svenskan blivit infekterat av detta snuskiga, äckliga vis av främmande ord och uttryck. Men hur kom du in i mitt hus? Ja, men fint, fint. Nu är det nyheterna. Senaste nytt. En undersökning som tidningen Färsknytt har gjort visar att 70% av Sveriges befolkning kan tänka sig att ha en nyhetsuppläsare med dialekt. Men samtliga 30% kan inte det. Och nu kommer Peter med vädret. Ja, så här uppe i morgon då kommer det snö. Så då kan vi åka skotrar när vi ska vara renarna. Ja, nu ska jag ut på skotrar och åka båt till 100. Tack Peter. Och det var allt vi hade för idag. God kväll. What did it? Whoa! Whoa! Ja, vi får börja. Oj då! Jojo! Okej, titta in på tvn här då. Sluta! Ja, kör med. Alltså vi behöver stänga av kameran. Många sekunder har vi. Känner du? Okej, bra. Så jag måste bara slippa ut. Ja, kör med. Vad tycker du om då? Är du klar? Så då kan vi åka skotrar när vi ska vara på arena i Norra. Nej, det går inte. Den är inte rak. Du är fel. Ta den här stolen då. Åh, det gick inte så bra. Ta stolen. Jag tar den. Gör det. Förlåt att det är så jobbigt, jag vet. Jag får dirigera lite. Okej, stopp. Okej, nu måste jag göra den rak. Gör den. Åh, så är det lite. Så, duktig. Och zoomar vi lite. Ja, så bra. For the win och BRB.